Jag kommer att prata om svenskheten och vara faktiskt mer personlig än vad jag var i sommarpratet. Men det är klart att jag har ju åsikter och så. Men det kommer handla om just svenskheten, vad Sverige är på väg. Kulturkrockar som jag själv har varit med om och som jag fortfarande är med om i min egen vardag. Så att ja, och det, jag har ju skrivit mycket om det i mina krönikor i Expressen också. Just det här med, alltså, hur ska man hantera mångkultur, integration, kulturkrockar och så. Så att jag kommer definitivt gå in på det djupare. Blir det något, alltså jag tänker, det är ett väldigt aktuellt och ett ämne som har ju vrids och vänds på en del. Kommer du liksom ta något nytt grepp eller på vilket sätt liksom kommer du hantera det? Ja, jag tror ju att jag är ju väldigt van vid att prata politik, alltså att debattera själva alltså olika sakfrågor och så. Den här gången blir jag ju mer personlig också. Jag vågar nog öppna mig själv lite på ett annat sätt än vad jag tidigare gjort. Men själva temat som sådant, jag tror att det är lite, det kan vara lite svårt att placera mig i något fack sådär, att ja, men antingen är hon en sån som tycker att alla ska kalla sig svenskar eller vad det nu kan vara, eller vi ska ställa hårdare krav på invandrare, eller vi ska stå upp för svenska värderingar, eller vi ska inte göra det, och man får, ja, alltså det finns ju massa olika nyanser och olika åsikter i debatten. Jag tror att jag är lite svårplacerad, och jag hoppas att det nog faktiskt ska vara tankeväckande. Jag tror det är ett ämne som verkligen engagerar många. Som du sa, du har tidigare varit med i Sommar i P1. Hur skiljer sig liksom förberedelser, form och så? Blir det en helt annan grej liksom? Jag ville faktiskt göra någonting lite annorlunda. Sommarpratet var, är jag jättenöjd med också. Det var speciellt på sitt sätt. Men den här gången vill jag liksom, ja, nöta lite i det här med vad svenskhet är och hur vi ska hantera den typen av, alltså, kulturkrockar och så. Förutom själva innehållet, eller det är också innehåll, men så uppmärksammades det i Sommarprat lite för musiken. Det var ganska hård musik, det var riktig liksom metal. Kommer det här gå igen i vinterpratet också? Jag kommer faktiskt tona ner något, kan jag säga. Men alltså, det var som att befolkningen var väldigt uppdelad just när det kom till musiken jag valde. De som gillar metal, slayer, hårdrock tyckte det var jättebra, så äntligen. Medan då många, kanske framförallt äldre, tyckte att vi fick liksom skruva ner volymen, men pratet var intressant och så. Fick jag höra av många pensionärer som jag träffat på som har sagt det då. Så den här gången, och med tanke på temat svenskheten, så blir det faktiskt mer svenskt och lite mindre slayer. Mm.